5x40, sjö nummer 3 jag testar. Det är ju så att jag har gett mig fasiken på att jag ska klara att ta en abborre över 40 cm från 5 olika sjöar i Skåne. Det känns som en lagom svår utmaning. Det bör gå, men det är långt ifrån säkert. För 40 cm abborre i skånska sjöar, det är liksom inte vardagsmat. Så att men det finns ändå. Och det finns tillräckligt många sjöar att testa runt i. Så då är jag i en sjö där jag aldrig har testat innan. Helt nytt. Ekolodskartan, eller vad säger man, GPS-kartan är helt blank. Där är inte en djupkurva på den. Så jag håller på att logga idag också. Så att jag kan ta mig hit flera gånger. Jag fick ett tips från en av mina tittare, eller en av mina följare, som skrev att testa den sjön, för där har vi varit en gång och fått schyssta abborrar. Så att det är det jag ska göra idag. Och ni ser, det blåser som sören. Så när jag prövar att köra upp runt hörnan här så orkar inte elmotorn. Utan jag måste nog ro om jag ska ta mig upp dit. Annars får jag hålla mig här i denna delen. Och här har jag hittat liksom en udde här, så har jag hittat ett stenigt område här utanför. Ni vet ju att jag gillar att fiska. Det är stenigt. Så att nu får vi se helt enkelt om det händer någonting. Ganska djupt, typ 5-6 meter. Och sen här inne vid är det då knappt en meter, så sluttar det utåt. Men just här var det stenigt också, så att vi får se vad som händer här. Vi ger en stund. Sjunker fortfarande. Jag vet inte om ni hann se vad jag kastade ut för något. Men det var en Z-man minusjig i grön färg på en 10 grams näddskalle. Om ni är intresserade av vilka som är mina favoritbeten för abborre, så ligger det en länk till ett par sådana filmer i beskrivningen. Och om ni är intresserade av hur jag tar hem mina beten, eller hur jag tänker när jag tar hem mina beten, så finns det en film om det också. Jag lägger även en länk till den filmen. Ingenting i första kastet. Det kändes lite grundare ditåt. Det gick lite fortare. När man fiskar så här i ett nytt vatten, utan någon som helst förhandsinformation om hur det ser ut under vattnet eller var fiskarna kan tänka stå och så får man vara beredd på att det tar tid att hitta rätt. Därför börjar jag med den här jigen som jag vet är allround. Och jag lägger kasten i en så kallad solfjäderform. Det vill säga jag kastar av ett område så jag inte vevar i samma spår i varje kast. Jag tycker jag fann till mig fisk. 3:e kastet. Frågan om det är en liten gädda eller en hygglig abborre. Abborre. ...42 centimeter. 42. Ett kilo prick.
bättre start än så kan man ju inte få när man testar en helt ny sjö. Det är ju nästan omöjligt. Fantastiskt kul och tackar de där killarna som skickar tipset till mig om att här finns hyggliga abborrar. Nu har jag klarat av 2 sjöar med 40 cm fisk. Men jag har precis börjat, det var 3:e kastet. Så jag fortsätter ju fiska färdigt här idag. Så får vi se hur länge jag tycker det är roligt i den här blåsten. Men var det napp igen eller var det? Än så länge har jag inte tröttnat. Konstigt vore det väl det. Tråkigt är att jag minns inte exakt vad jag kastar. Om jag kastar till vänster om där eller om jag kastar till höger om vi testar här. Det kan ju inte vara så att jag råkar pricka den enda abborren bland de här stenarna i mitt 3:e kast. Och sen är jag inte med. Här måste ju stå mer fisk ju. Det är ju nästan statistiskt omöjligt att pricka sån. I så fall kommer jag vinna på Eurojackpot ikväll också. Efter ett antal kast utan någon kontakt så börjar jag testa olika beten. Men när man är ensam i båten blir det mer forcerad. För nu har jag ju bytt bort det enda betet som gett fisk i hopp om att hitta något som kan ge nästa fisk. Och samtidigt så vill jag ju helst fiska med det betet som jag vet fungerar. Nej, vad har jag gjort nu? Jag har fiskat 3 kast, fick den här barn. Sen har jag fiskat i 20 minuter till tror jag. 23 minuter. Och inte haft någonting till. Det har varit stor fisk uppe och rullat några gånger som jag funderar på om det är braxar eller karpar. Men jag tragglar vidare här lite till. Jag har mer att testa. Men jag går ju tillbaks till den jiggen jag fick på. För den kan ju inte vara helt kass. Det är ju svårt att veta när man liksom inte har varit här innan. Vad som gäller och hur mycket fisk är här överhuvudtaget. Kanske inte är så mycket. Och när det inte hjälper att byta bete så vill jag pröva ett nytt ställe. Vi kör ett varv och tittar då. Där kommer jag inte över. Men när jag försöker köra över sjön så orkar inte elmotorn driva båten i motvinden. Utan jag är snart tillbaks i lä bakom udden. Vad har vi för djup här? 6 meter. 6 meter och så ganska nära in till land. Och så är det stenigt här på sidan. Vinden vänder och vrider lite grann. Nu blåser det ner från det hållet. Lite jobbigt. Ja, det får vara sista kastet här. Sen vet jag fan om jag inte ska pröva att ro ut. Till sist så ger jag mig ändå ut för att se om jag kan hitta något annat intressant ställe i sjön. Även om det går otroligt långsamt framåt i typ så 0,5 knop i motvinden. Och intressanta ställen fanns det gott om, men det var ju helt hopplöst att fiska vettigt. Båten fladdrade som en vante hit och dit och det mesta var bara jobbigt. Så efter ett par timmars tappert försök var jag tillbaks i Läviken igen, utan att ha haft ett enda hugg. Jag fick den första 40 cm i den här serien så fick jag ju den på en free rig. Och det har jag inte ens packat upp idag så det får jag väl göra också. Testa. Då har jag en sån här rig wallet. Har jag färdiga tackel så att säga. Så att här har jag nu min free rig. Exakt samma som
Fick abborre på i avsnitt 2. Jag fick en 40 cm på där. Då får vi se om den funkar här också. Men freeriggen ger inte heller något. Och nu har jag i princip testat allt jag har med mig. Och jag har inte haft så mycket som ett pet på prylarna sedan jag fick den där abborren i början. Ja, jag ska testa här och så ska jag testa ett ställe där också. Men det verkar inte som vinden tänker lägga sig riktigt. Så att jag hade tankar annars om att när det lägger sig lite ikväll så skulle jag kunna fiska på fler ställen. Men det går inte. Och nu har jag legat och tröskat här i flera timmar. Inte haft någon fler napp. Fisk i tredje kastet. Sen ingenting. Vilket är jäkligt märkligt. Men ja. Sånt är fiske ibland. Det kan ju vara också att vinden har ökat på. Att det har gjort något med att det blivit mer lågtryck eller något sånt som gör att de stänger av. Ja, sista stoppet om det inte händer något här. Det var ju en liten grundkula här. Det kan ju stå fisk på den. Men det ligger ute där det blåser igen. Båten svänger. Så det är jättesvårt att hålla precision och ordning på var man ska kasta. Men till slut ger jag upp och tar mig in närmare land för att packa ihop när det är lugnt och för att kanske kunna få en liten gädda på film i alla fall. Inte ens någon gädda har jag fått idag. Jag brukar alltid få en massa gädda när man fiskar abborre. Nej, det verkar som att jag får nöja mig med den där fisken jag fick i tredje kastet. Men å andra sidan så var den ju över 40 så att jag kan sätta check på sjö nummer 3 också. Så på det sättet är jag nöjd. Jag är inte nöjd med hur mycket det blåst idag och jag är inte nöjd med att jag inte fick någonting mer. Att jag inte hittade någonting till. Jag tycker någon mini-abborre borde man ha känt röken av eller något sånt. Men ingenting. Så nu kör vi vidare. Nu ska jag fånga en 40 cm i sjö 2. Och sen ska jag på det i sjö 4 och 5 också. Vilken ordning det blir, det beror på väder och vind lite grann. Och medan ni väntar på nästa avsnitt så kanske ni vill titta på någon av de här gamla filmerna. Hej!